Och det är så att det var ju så att artisten Erik Segerstedt fick prova på att leva och träna som en elitidrottsman. Och nu ska man göra en uppföljare till det här. Och då är det en ny artist som tar sig an den utmaningen. Nämligen ingen mindre än Lil Babs. Välkommen! Tack så mycket! Hej på dig, Robin! Hey. Får jag ge dig en kram? Absolut! Hej! Du, Robin, jag måste säga en sak. Vilken underbar publik. Eller hur? Fantastiskt! Guldbaggegalan, va? Nej, detta är idrottsgalan. Alltså. Detta är idrottseliten som sitter här. Va? Är det? Ja. Jag känner inte igen dem med kläder. Nej, men det är de. Och du har ju faktiskt fått prova på att leva som de här människorna. Hur var det? Ja, det har jag. Det var helt oförglömligt, Robin. Ja. Vi ska ta och titta på hur du har haft det. Det här är de första klippen från Mitt liv som Hellner 2. Nu börjar det. Tänk att lilla jag får vara här med dig, Per Olofsson. Kan jag inte få ge dig en kram? Ja. Per Elofsson. De här förstår du, Per. De har varit med i Folkeparksturnéerna i 21 år. Alltså det där går inte att ha i backen här, förstår du. Jag känner mig fri! Det var ju bra. Kom igen nu. Härligt. Skaka på. Per, hur ska man bromsa? Det går inte. Va? Nej, det går inte. Tänk att svensk sjukvård är så fantastisk, Per. Jag funderar på det där. Vad tror du om att leva ett nytt liv? Mitt liv som Therese Alshammar. Therese Alshammar? Mm. Ja, men det är ju underbart. Varför inte? Men hej på dig, Per. Går det bra? Ja, men det är alldeles utmärkt. Man känner att man lever. Ska du stå diva? Va? Vad tror du om mitt liv som Kajsa Bergqvist? Kajsa Bergqvist? Nej, men det har jag aldrig provat. Vilket hopp! Det är ju grönt, det måste du satsa på. Libabs, jag måste fråga ändå. Alltså, så det blev aldrig Mitt liv som Hellner, eller? Du, Robin, ja? Jag brukar säga så här. Det är aldrig för sent. Ja, just det. Vad menar du med det? Ja, men han sitter ju där. Ja, men... Hallå Libabs. Där, ja, men... Hellner. Va? Hey. Har du plats för en 73-åring? Ska du inte göra mig till fru Hellner? Va? Vad spänd du är. Slappna av. Vi går vidare. Tack så mycket, Lilla. Där kan ni lära känna varandra. Ja,